Jag tänkte att jag skulle pröva lyckan igen. Vilken alla härliga där utifrån det. Tekniken, investeringen, symbolen för klass och konst i allmänhet. Men i alla fall, jag tänkte faktiskt också se att jag upptäckte ett viktigt innehåll för att möjliggöra uttryck. Men framför allt för att utgå ifrån ett viktigt innehåll att utgå ifrån helt enkelt. Och lite ironiskt är väl att det kanske inte är en symbol för tillhörighet. Men å andra sidan så handlar det i förlängningen om en också någon typ av konstruktivism som innehåller rättvisa, isolering, rättvisa, område, isolering, särskiljande och förmodligen specifik individ och ekonomisk konsekvens, kognitivism, förmodligen mer specifik som språkligt språkligt inriktad och förmodligen dialektalt mer specifikt. Och det kanske faktiskt har med möjligheter att utveckla sig helt enkelt. Det är en typ av konstruktivism och kognitivism, men det är just det, och kognitivism samt kan användas på fel sätt av fel individ. Det är ju viktigt att tala om. Men också någon typ av psykologi i relation till genus och ursprung och bakgrund förmodligen. Och det blir, ja just det, fullt ekonomiskt och politiskt samt psykologiskt och socialt rätt. Om man utgår ifrån stereotyper, myter, arketyper, position, konservativism, företagsekonomi, försvar, straffrätt, kvinna, ålder och kommunalpolitik. Först igår så talade jag om att i mitt fall, eller i det här fallet och projektet, så är det ett enda som legitimera det, alltså som är ett riktigt innehåll är kvinna, äldre kvinna och kommunalpolitik, men också nu kommer inte jag ihåg vad jag sa, men det handlade om intressen i alla fall och kvinna, äldre kvinna och kommunalpolitik samt intresse. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Va? Men någonting som var väldigt signifikant. Och
Ja, men innan dess i alla fall en acceptans, teori, utveckling, stereotypes, myths, archetypes, position, conservatism, business administration, nej just det, position istället för område. Men fortfarande förmålen, justice. Yes! Det är mycket, väldigt praktiska begreppet position. Jag är militärpsykolog. Just det. Nu så kommer. Jag upptäckte att jag antog att det var en person som skulle symbolisera militärpsykologi. Och det blir så otroligt komiskt om det är det ja, det enda som gör att man inte kan tala om föräldrar. Och men att alla verkligen kan, lite som en hämnd, lite som en hämnd mot stora kulturella skillnader. Eller en bekräftelse av det. En bekräftelse av det. Beroende på intressen. Men jag inte kommer ihåg vad jag sa. Men det handlade om, just det, och och intressen. Kvinna, äldre kvinna, kommunalpolitik, men också intressen. I någon form. Just det, varför kan man, ja just det, man talar om liksom class, profession, formality, difference, age, sex, international, private law, mirroring, juridical content, journalistic method and mission. Ja, helt enkelt. Var det någonting med att tänka på? Så otroligt bra ord, position. Och jag tar, det blir otroligt krävande och kontrollerande och extremt kraftfullt. Varför inte komiskt och ja, intresser utifrån intresse och ja, och det är ju faktiskt jättebra att man ändå med variation, med skillnader, med faktiskt kan bevara en normal ja, ja, lite som att hävda att det, ja, lite som den specifika mot isolering och som uppvara metoden som det enda innehållet för att, ja, du vet, kognitivistiskt, psykologiskt, ekonomiskt. Men ändå otroligt intelligent. Intellektuellt, smart, matematiskt. Jag tror nu tar det begreppet för det. Matematiskt. Socialt, begåvat, estetiskt.
just det, den som försöker nu kommer inte jag ihåg vad jag tänkte, men det var någonting att när man absolut måste bevara estetiska kvaliteter och ja, ha ett estetiskt perspektiv, så det är någon som mot det förmodligen politiskt, socialt, ja, politiskt, socialt helt enkelt. Ja, försöker, ja, vara en motpart, ja, politiskt, socialt. Eller just det, gör det. Ja, just det, det gör det politiskt och socialt. Av olika anledningar. Nu ska jag se om jag hittar den. Jo, för att det är en historical method, psychological content, identification, political art, science, consequence, culture, symbol, political structures och variables eller factors. Faktorer. Ja! Så observera, det kan vara ja, jättemånga grupper, olika individer, olika. Det kanske är det som jag lär med vad jag ska. Så, logik, induktion, simplicity, entertainment, individual equality, justice, socialization, specifications, development, structure och ethics. Just det, var kvinnan som är logik, eventuellt för en viss typ av man. Och låter sonen vara induktionen. Specifications. Det handlar om ja, ett juridiskt innehåll. Socialisering, rättvisa, individ, jämlikhet, utveckling, struktur, etik. Men också private, common, context, level, inductivism, empiricism, psychology, reason, rationality, objectivism, idealism, rationalism och realism. Förmodligen för att teologiskt bevara vissa institutioner och ämnesmässiga inriktningar framförallt. Ja, political content. Istället political content, economical aims, literary methods, psychological groups, historical critic, theological, philosophical och technological aims. Men också mission, decision, law, content, occupation, information, difference, group, extreme, radicality, socialization, conformity, unit, commonly. Ja, men viss förförståelse, troligtvis, men ja, varför inte en psykologisk förförståelse? Ja, en psykologisk förförståelse heter det. Ja, yes, höll jag på att säga, yes. Transition, association, valuation, transformation, interest, representation, comparison, explanation, equivalent. Jag var tvungen att ansvara ändå. Va, eventuellt var det ett visst ursprung, men ansvar i alla fall. Translation, equivalent, comparison, interest, transformation, interest, representation, comparison, explanation, equivalent, translation och controversy.
Jag är tvungen att ansvara. men också, just det. perception, impression, experience, realism, correlation, application, theory, political concept, psychology, method, visualization och irony. Det är ett jätteviktigt innehåll mot gruppen av medelklassmän förmodligen. Som, ja, det var inte helt, ja, gruppen av medelklassmän eventuellt känner sig förfördelade mötande på, ja, det finns i ursprung, lite, men det blir lite fel, men ja, möjligheter och känner sig, det är de man kontrollerar på det här sättet. Men de gruppen innehåller förmodligen responsibility, mirroring, childcare, fine arts, science of art, social psychology, special education, behavioral science, fashion and design. Det är just det som man behöver faktiskt inte. Man behöver just det. Det är jättebra att beskriva det på det här sättet. Men framförallt utgå ifrån oavsett group psychology, municipal policies, cognitivism, middle class, social family position, individual equivalence, personality och divide and division. Och det är väl förmodligen en grupp som de i ett system tycker att det är lämpligt att använda sig av. Eventuellt kognitivt. För att vänja. Ja, låta vänja vid ja. Art history, technology, economics, science, medicine, psychology, science of religion, education, science of politics, theology och ethnology. här ska man vara lite försiktig. Om det inte handlar om vissa grupper. den grupp som de egentligen borde vänja. Eller nej, den grupp som de egentligen borde vara en motsats eller motsvarighet till i systemet. Och speciellt som forskare, etnologisk forskare. Så content, method, principles, idea, art, change, symbols, reason, mission, insight, explanation, knowledge, techniques, variation och choice. Så det är väl den engelska. Det är engelska som en del av både USA och England och lite allt möjligt. Det är då Nederländerna och Frankrike ser ifrån. vilket sätt som helst. Just det, Frankrike som perception, impression, experience, realism, correlation, application, theory, political concept, psychology, method, visualization, irony. Och det var en jätteviktig upptäckt att jag insåg att de med bild hade genomfört en operation, kan man säga, som faktiskt innebär att man med en bild tar bort en teori som är extremt utvecklad och som handlar om ett resonemang och sätt att resonera på och argumentera på. Och det handlar om att man föreställer sig ett visst innehåll, relaterar till ett annat innehåll och faktiskt bevarar extremt kognitivt, psykologiskt, bevarar fokus och faktiskt är extremt litterärt kritisk på alla sätt. Men att de, ja, att de hade gjort det, var, att jag upptäckte att de hade gjort det med bild, var en jätteviktig upptäckt. Vad så att ni vet.